Marcus, välkommen tillbaka från Japan. Ja, tack. Hur har du haft det? Men jag har haft det jättebra. Det var så lyxigt. 3 veckor i Japan. Liksom med familjen bara. Inget jobb utan träffat massa kompisar. Min frus föräldrar såklart. Och hennes syster och sådär. Så att det har varit väldigt, väldigt lugnt och skönt. Ja, men du kan ju inte du tar ju ändå med dig jobbet lite granna. För att vi pratade lite här om vilka AI-spaningar du har sett i Japan. Jag måste först berätta om lite andra konstiga grejer. Bara, nu är det ju 3 år sedan jag var i Japan sist. Förr så åkte vi varje år. Men en del modegrejer alltså var verkligen märkliga. Jag undrar om det är någon av er där som kommer komma till Sverige. Okay. Det första är ju platåskorna. Okay. Alltså alla tjejer, inte alla tjejer, men många tjejer har riktigt, alltså vi snackar, jag vet inte vad det kan vara, 15 centimeters platådojor. Liksom ABBA är tillbaka. Ja. Och ganska ofta med så här bollar som häl, typ. Som 4 bollar typ, som sitter längst bak. Ja, väldigt märkligt. Och den andra trenden som jag tycker är ännu konstigare, det är att det har blivit populärt med typ påsar under ögonen. Eller något sånt. I alla fall så här, du vet vecken under ögonen här. Man ska sminkar man i, både killar och tjejer. Så typ 20-åringar, de har så här ett streck här nere liksom, som jag bara tycker ser ut som att de ser väldigt trötta ut. Gud, det var ju superspännande. Och det är något som liksom, jag vet inte, jag unnar de unga, för jag känner typ att de äldre, det skulle inte klä dem ändå. Jag har ingen aning om varför, men det verkar vara väldigt populärt. Och typ alla reklamer, om man ser så här någon kille i någon reklam, då har de alltid de där strecken. Liksom. Det har blivit snyggt i Japan. Spännande. Några mer spaningar? Jag vet att du spelade också lite Go. Ja, det gjorde jag. Jag spelade ju brädspelet Go och går ju alltid på några Go-klubbar. Det var faktiskt lite tråkigt för att förut har det liksom funnits en sån här Go-klubb i varje liten by mer eller mindre. Liksom. Det finns överallt, men tydligen så corona var väldigt, väldigt tufft för de här klubbarna. Det är ju många äldre som spelar, yngre spelar mer på nätet. Och det har blivit svårare att liksom hitta gåklubbar som är öppna. Nu ska man inte klaga. I Sverige eller i Stockholm så har vi en gåklubb. Den är varje torsdag liksom på kvällen och that's it. Men här finns det ju de som är öppna varje dag från 10 till 5 i alla fall. Det finns ju massvis av sådana klubbar, så att jag var där och spelade. Men jag tror att typ hälften kanske är försvunna. Liksom, tråkigt. Och Gå då, som är det traditionella japanska brädspelet. Ja, exakt. Det är ett väldigt gammalt brädspel. Som 4000 år gammalt ungefär. Okej, men nu verkar det som att klubbarna håller på att stänga och alla unga spelar online istället. Ja, vilket kanske är en naturlig utveckling också. Jag vet inte, men det känns ändå lite sorgligt. AI-mässigt då? Har du några robotar eller? Nej, men det var ju dåligt med robotar tycker jag den här gången. Förra gången jag var i Japan så blev vi serverade av robotar ganska mycket. Men då var vi mycket på så här familjerestauranger för småbarn. Och då var det vanligt att det kom en robot och hämtade brickan eller levererade maten och sådär. Nu såg jag faktiskt mest städrobotar som åkte runt liksom in i butiken och städade golvet eller lite sådana där grejer. Så inte så spektakulärt på robotfronten. Nej. Men det var mycket, jag såg ganska mycket reklam i tunnelbanan för AI. Det verkar vara mycket fokus på Enterprise AI. Okay. Alltså business to business. Hur blir man produktiv? Läste någon artikel om att liksom adoption är ganska hög i Japan om jämför med USA och andra. Att liksom, det är många som använder AI i jobbet. Men det är många som inte upplever att de får några större effekter. Så det var mycket så här, men hur går alltså det praktiskt? Individer får inte effekter eller bolag framförallt. Liksom. Så hur skalar man det här? Hur får man det att bli användbart? Och så där. Så det var väl mycket sådana grejer. Jag såg att det fanns i den lokala 7-Eleven så kunde man köpa liksom en tidning som var så här, din ChatGPT-guide med 100 prompter eller hur många det var nu och liksom sådär. Så jag vet inte. Jag pratade med alla japanska kompisar som jag träffade också och frågade dem så här, men hur går det för? Jag ser inte så jättemycket nyheter liksom om AI och sådär. Men det är väl för att det inte är så stor grej. Alla använder det och liksom det har blivit en normal sak. Men det som skiljer ändå det är att vi har ju mycket nyheter och sånt som handlar om programmering. Ja. Jag tror det är väldigt få japaner som kan programmera jämfört med svenskar. Okay. Så att det här med liksom Claude Code och sånt där, det såg jag jättelite om. Det var väldigt
lite sånt, utan väldigt mycket mer så här, om du är projektledare, vad behöver du göra då? Hur kan du använda de här verktygen? Och om du skriver rapporter eller om du analyserar saker, men vad ska du göra då? Ja. Så jag tror att det här med kodgrejen är mycket mindre där än vad det är här. Spännande. Och vad känns det som att de har lika mycket existentiell ångest över AI som vi? Nej, eller? verkligen inte. Alltså det var väldigt lite så här AGI och hot mot mänskligheten och sånt, utan det är mycket mer praktiskt inriktat. Liksom. Ja, men hur gör vi då? Och mycket business. Och inte så jättemycket nyheter om så här, amerikanska bolag. Nu har det här hänt och det bolaget har släppt det. Utan väldigt mycket så här, inbyggda produkter i japanska tjänster. Som Line till exempel i deras vanligaste chatttjänst. Så den har 100 miljoner användare i Japan. Vad är det som är ChatGPT? Eller nej, men den är som, mer som Messenger typ. Eller WhatsApp eller sånt. Liksom. Så alla använder Line. Och i Line så är det ju inbyggt med AI. Så att 100 miljoner personer har tillgång till AI genom Line. Men sen hur mycket det används är ju svårt att veta. Det känns som att så här, folk använder det som en variant av Google. Att men vi kan söka information. Och Yahoo är ju stort i Japan också. Och där är det också inbyggt i tjänsterna och sådär. Så, ja. Ja, vad spännande. Lite annan filosofi och tänk kring AI då helt enkelt. Jag tror det. Mer praktiskt inriktat, mer business to business. Kanske liksom också lite sundare, eller? Ja, på ett sätt faktiskt. Alltså, jag tror att de ligger efter oss inom vissa områden, men de ligger före oss i att så här, samhället... Och så jättemycket i materiella rättigheter och copyright-diskussioner. Det var mycket i tidningarna. Ledarsidor och de stora tidningarna. Så här, vi vill att ni respekterar robots.txt. Liksom att, om Yomiuri Shimbun till exempel, som är en av de största tidningarna. Om att man faktiskt inte får träna på våra tidningsartiklar. Så att, och man får inte hämta information där om man är en chattbot och sånt där. Det låter ju väldigt likt det som våra tidningar och journalister säger här precis. I väst också. Men det var mycket sådana diskussioner om så här, och den absolut största skillnaden är ju att det handlar ju inte om att så här, vi kommer bli ersatta, våra jobb kommer bli ersatta, utan typ allt handlar om hur kan AI hjälpa oss med arbetskraftsbristen. Det är en otroligt positiv vinkel på det. Att liksom, vi är en jätteåldrande befolkning, det är brist på typ alla kompetenser. Hur kan vi liksom... Jättelåg... alltså det, för att det är så mycket barn. Och invandringen är i princip noll också, så att de har ju verkligen enorma befolkningsproblem. Så det var mycket fokus på det. Ja, men spännande. Men välkommen tillbaka då. Ja, men kul det är superkul. Jag har så mycket energi. Igen. Det är roligt att spela in podd igen. I Europa och i väst så har vi haft en stor nyhet med Mythos som verkligen kopplar till kodning och till cybersäkerhet. Ja, alltså det är ju så stort och det är nästan en gammal nyhet nu, för det är liksom 2 veckor sedan som det släpptes. Och jag undrar om det här kanske är liksom årets största AI-nyhet. Alltså att det här är liksom också en vändpunkt nästan i AI-historien, den här nya modellen Mythos. Vad tror du? Jättesvårt att säga. Det är ju, vi har pratat mycket om så här riskerna med att de här stora modellerna kommer ut och hittills så har de stora AI-labben ändå varit så att men det är bättre att vi släpper de här sakerna till allmänheten så att folk får lära sig vad man kan göra med de här modellerna och så att vi liksom ser hur det här spelar ut innan vi kommer till de riktigt kraftfulla modellerna så att samhället lär sig så mycket som möjligt. Men Mythos är ju potentiellt en av de här då kraftfulla modellerna som Anthropic väljer att inte släppa. Precis, så om man ska bara summera nyheten lite så är det att Anthropic då har skapat en ny modell som de kallar för Mythos och som de säger är så kraftfull att den i stort sett skulle göra sönder hela internet om de släppte den. Så därför har de släppt den till bara 12 bolag till att börja med som äger mycket av infrastrukturen till internet så att de kan liksom lappa och laga mycket av de här sårbarheterna då som finns. Och så tänker de att de rullar ut det liksom lite till bolag och banker över tid. Men att det fortfarande är liksom för farligt att släppa den lös helt enkelt. Och det är ju framförallt cybersäkerhetsgrejen ju, mer än att den är extremt effektiv för att hitta hål i både öppen källkod och på olika sätt hacka olika system. Vi pratade om det tidigare också att till exempel McKinsey hade blivit hackat. Ja, exakt. Precis. Dock inte av Mythos, men ändå, det börjar hända nu.
Men det är ju liksom så här buggar som har funnits i den här kritiska infrastrukturen i decennier. Och Mythos liksom hittar den på några dagar eller timmar. Och tanken är då, om man ska släppa den här lös, så som internet är uppbyggt, det är nästan som ett lapptäcke av massa liksom kodsnuttar här och där liksom, som ändå replikeras, och att mycket skulle kunna få katastrofala följder helt enkelt. Det är väl liksom som att jättemycket av internet är uppbyggd på liksom samma typ av källkod. Och om man kan hitta en nyckel som gör sönder något av den källkoden, så betyder det liksom att allt från din bankapp till din Netflix-app till det, allting kan gå sönder, för att allting bygger på samma lilla snuttkod som man trodde har varit säker. Liksom. Det finns en infrastruktur som ligger i botten med TCP/IP till exempel, och BST, NFS, alla de här bitarna som alla har kunnat bygga vidare på. Det andra exemplet är ju liksom överhuvudtaget med Linux, och eftersom all koden är öppen där och det är väldigt mycket som bygger på Linux, alltså som körs på Linux-server och så vidare. Så när man hittar ett fel i Linux-koden som gör att man kan ta sig in och få tillgång till tjänster eller bryta de här kommunikationsprotokollen, så får det konsekvenser för precis allt. Det är väl det som är problemen här. Nu hoppas vi ju att de kommer att kunna lappa och laga det här, som sagt var, i tid innan. För det är den andra biten, att så här, nu är det bara de här 12 bolagen som är del av vad heter det här nu? Project Glasswing. Ja, Project Glasswing, ja, precis, som har tillgång. Men frågan är ju, när kommer andra modeller som har samma kapabiliteter, och kommer de andra AI-bolagen om OpenAI utvecklar en sån här kraftfull modell till exempel, kommer de att släppa den, eller kommer kinesiska bolag släppa den? Jag tycker också det är spännande när man tittar på vilka bolag som är med i den här Project Glasswing, så är det ju liksom Google, Apple, Amazon, Nvidia, Microsoft och så JP Morgan och lite sådana banker och så. Linux också. Men inte OpenAI och inte Meta. Så de har ju liksom valt då att inte släppa den till sina 2 huvudkonkurrenter, vilket jag förstår. Men också att alla de här aktörerna som de har släppt den här modellen till för att börja testa sina system är amerikanska. Vi ser inga europeiska banker på listan. Och så helt plötsligt är ju också Europa mycket mer sårbart. Ja, verkligen. Ja, det där är ju en läskig grej. Nu bygger ju mycket av internetteknologin på amerikanska bolag och amerikanska aktörer. Internet uppfanns liksom i USA. Men jag tror ändå att det är problematiskt. För att man kan ju tänka sig det här inom många olika områden, att de här modellerna liksom är farliga ur vissa aspekter. Och vem är det som ska besluta vilka som ska få tillgång till det här för att säkra upp infrastrukturen? Är det liksom vdn på Anthropic som ska göra det? Ja. Eller borde det vara ett politiskt beslut, och borde i så fall fler länder vara med i det beslutet? Och det är väl här då som vi ser någonting helt nytt. Liksom. Att historiskt sett så de här nya teknologierna oftast drivits av militären. Om man tänker på internet som dessförinnan var ARPANET som var liksom militären som tog fram, GPS som sen blev liksom någon variant av Google Maps. Det var också liksom, så det har ju varit en teknologi som länderna har haft access till först, och sen över tid så har ju liksom... Kryptering är också ett sånt exempel. Ja, liksom, det har varit förbjudet. Den kraftfullaste typen av kryptering har bara funnits hos militären. Liksom. Just det. Stater. Och sen över tid så blir den tillgänglig liksom till allmänheten och till bolag etc. Men nu är det ju omvänt. Så nu är det ju liksom ett privat bolag som har den kraftfullaste teknologin och access till den, och då kan diktera och bestämma vem som får använda den och vem som inte får använda den. Det är lite intressant just med timingen också med Mythos, att vad heter det, de har just haft sitt gräl med Vita huset, och de har liksom svartlistat, ni får inte använda Anthropic, och sen så kommer Anthropic på den här modellen. Man kan ju tänka sig att underrättelsetjänsten i USA skulle vara ganska intresserad av att ha tillgång till Mythos. Ja, exakt.
Jag tror att de bara, vänta, kan vi bara ångra allt vi har sagt nu? Vi behöver definitivt få access till den här modellen nu. Ja. Jag tror definitivt att vi kommer se någon backtracking. Sen är det ju på sätt och vis skönt, för att hade det varit liksom Pentagon som hade tagit fram den här Mythos, då hade de ju förmodligen inte berättat om det. Vi hade aldrig fått veta det. Utan de hade liksom haft bakdörrsnycklarna till hela internet och hade kanske satt igång en massa olika operationer liksom för att samla in information och andra saker innan. Och vi vet ju för övrigt att USA har spionerat på Europa förut. Ja. Liksom det läcktes ju i de här vad heter det, Wikileaks liksom. Alla olika telegram som skickades och sånt där, att USA spionerade på Tyskland och Angela Merkel och andra sådana här. Så att det är mycket möjligt att de hade samlat massvis av information från Europa om de hade haft det här innan. Ja, och jag tänker också om kriminella grupper till exempel, för att nu sitter ju Anthropic med en jättekraftfull modell. Tänk liksom om någon kriminell grupp då på något vänster får access till den. Då har ju de också liksom en huvudnyckel till halva internet och kan skapa massa ransomware-attacker eller liksom samordnade attacker mot elnät eller infrastruktur, liksom vatten, banksystem, allt sånt där. Det är ju jätteskrämmande egentligen. Och man kan ju också fundera på, är det någon som kan tänkas ha tillgång till det här redan? Alltså kan Kina ha tagit fram en sån här modell till exempel, om ett kinesiskt bolag hade gjort det och sett de här möjligheterna? Ja. Hade då den kinesiska staten fått tillgång? Jag vet inte. Ja, finns det spioner som jobbar på Anthropic? Precis. Så många frågor. Exakt. Men det är ju intressant också från ett demokratiskt perspektiv att nu har vi liksom privata bolag som får diktera ordningen privata bolag har access till den mest starkaste teknologin som vi någonsin har haft. Vad betyder det? Och man kan ju tänka sig att det här på sikt kan få konsekvenser också. Att man har en elit på något sätt som har tillgång till vissa saker som resten av världen inte har tillgång till. Jag tror ändå inte att det kommer att bli så. Utan jag tror ju att open source och liksom kinesiska bolag kommer att släppa modeller och liksom att det går inte att ha det här jättelånga försprånget. Det är min personliga vad jag tror. Så att jag är inte lika orolig för att det ska liksom växa fram den här eliten som har ett ointagligt försprång. Men... Nej, men där sitter jag lite på en annan tanke. Jag tror ju att vi nu kanske har kommit till ett nytt vägskäl i AI-utvecklingen. Där helt plötsligt så finns det liksom en viss elit då som har access till modeller som inte allmänheten och resten av världen har tillgång till. Och att de inte kommer vilja släppa dem så himla öppet heller. Och att man har en teknologisk elit helt enkelt som kan dominera på ett sätt som inte resten av världen kan. Men jag tänker lite så, om man ligger steget efter i det här racet och bygger en extremt kraftfull modell 1 månad efter eller något sånt. Ja. Hittills har det ju ofta varit så att de har då konkurrerat genom att göra det öppet eller göra det till öppen källkod eller släppa accessen till det eller någonting sånt där för att suga till sig användare. Och, alltså det är ju en sån otrolig konkurrens ändå ute på marknaden. Och fördelarna är så stora för den som får tillgång till en sån här modell. Så att om den första kanske kan kosta på sig och säga att okej, men vi behåller den för oss själva. Men någon annan kommer det vara väldigt lockande för okej, men vi är den första som släpper ut det. Det var ju lite så med Google också. Att Google byggde ju väldigt kraftfulla saker internt som inte släpptes. Men sen när OpenAI kom så släppte de sakerna till för att de kände men det är vårt enda sätt att tjäna pengar. Och, så jag vet inte, det finns väldigt mycket incitament i alla fall att vilja släppa ut men jag hoppas att det blir som du, men jag oroar mig för att det inte kommer bli så. Sen finns det ju risker med att de här modellerna blir tillgängliga för alla också, för då blir de ju tillgängliga för kriminella gäng och cyberattackgrupper i Ryssland och Nordkorea och allt möjligt. Så att det finns en massa läskiga scenarier där också. Undrar om det finns ett scenario där amerikanska staten bara går in och tar myter. Eller så bara, nej, ni får inte, eller vi ska ha access. Det finns ju hur mycket som helst. Ja. Mythos är ju ännu en grej nu som sätter Anthropic på kartan, tänker jag. The Claude Code och så vidare. De har ju en otrolig medvind just nu. Jag undrar hur det känns för Sam Altman. Han har ju haft några mindre roliga veckor här.
Ja, precis. Han har ju OpenAI. dels blivit personligt kritiserad väldigt mycket. Det har ju varit liksom många artiklar om honom. En i New Yorker som har varit ganska omtalad. Där de pratar om honom som en person som liksom vänder kappan efter vinden väldigt mycket. Han säger det man vill höra och han är inte en helt ärlig företagsledare. Är det liksom lite kontentan i den. Och det är en tid då det liksom finns mer och mer liksom kanske existentiell ångest kring AI. Och då för ungefär en vecka sedan så var det någon som kastade en Molotov cocktail på Sam Altmans hus mitt i natten. Han blev gripen. Ja. Och han blev gripen och han hade liksom adressen till andra... Han blev gripen vid deras högkvarter sen också. Han hade förflyttat sig därifrån, tror jag, till högkvarteret skulle försöka göra någonting. Eller liksom attackera anställda eller någonting, jag vet inte. Ja, okej. Väldigt läskigt. Ja. Jätteläskig typ liksom, och uppenbarligen en individ som var liksom involverad i olika anti-AI liksom, föreningar eller vad man ska kalla det. Liksom, jag tänker ändå så här, nu är ändå så här någon slags tröskel passerad. Det är liksom jätteläskigt att individer blir personligt påhoppade och som ett resultat av det här tyckte jag ändå att jag fick se en sida av Sam Altman som man inte har sett så mycket tidigare. Så han har en blogg som han postar på ganska sällan. Och tidigare när han har postat så har han liksom pratat väldigt så här, typ om Sora eller du vet AGI eller någonting sånt. Men nu så pratar han liksom han la upp en bild på sin man och deras bebis och hur otäck den här attacken var. Och han pratar också om hur han faktiskt ångrar. Hur han till exempel är lite konflikträdd och hur det har lett till att han har den här stilen att han inte är helt ärlig i sitt ledarskap eller säger det som man vill höra. Och han... Jag vet inte om du minns, men ungefär två år sedan eller någonting så var det en stor storm kring hans styrelse som han på något sätt lyckas avsätta. Ja. Men han var också, säger också att jag är inte stolt över den incidenten och allt det som hände. Och den liksom tonen, den personliga tonen som var i det blogginlägget var liksom något helt nytt som jag har sett från honom. Jag tycker han är väldigt läskig, men jag har inte läst den här artikeln så jag vet inte, han kanske framstod, eller hans blogginlägg då, att han kanske kom fram som lite mer mänsklig, men han känns ju väldigt mycket, tycker jag, som att så här, supertrevlig person som man verkligen skulle kunna hänga med och liksom, men skrapar man lite på ytan så får man verkligen den här känslan av att han nästan lite psykopat, liksom manipulativ, att han bara liksom hela tiden försöker säga det som är rätt i det läget. Ja, precis. Och så ibland spelar lite naiv också. Det tycker jag när han har blivit förhörd och sådär. Att han har varit liksom framstått som väldigt naiv. Ja, och det tror jag inte dugg att han är. Jag tror han är supersmart. Han är nog riktigt strategisk läskig spelare, liksom, det tror jag 100%. Och det är väl också så här, jag tänker också i den typen av roll som han har haft så måste man väl säga olika saker till olika åhörare på sätt och vis. Liksom. Men man behöver ju vara ärlig till exempel med sin styrelse och sina anställda. Det är en bra idé. Men jag tänker också att det här är liksom ändå, den attacken, det kanske är ett symptom på någonting som är större än honom. Liksom, utan det är ett symptom på en ny AI-ångest i samhället. Det är liksom inte längre bara bland vissa så här tech-fickor som den här ångesten lever, utan den börjar spela ut i samhället i stort. Och att det börjar bli ett förtroendegap också. Att människor utanför techbubblan känner att de inte har något inflytande över hur AI rullar ut. Och det tänker jag går hand i hand med Mythos. Det är inte längre en demokratiskt vald liksom, stat som bestämmer hur vi ska rulla ut den mest kraftfulla teknologin som vi har. Utan det är liksom baserat på en individ och deras värderingar. Och det här liksom, tror jag är upprinnelsen till den här Molotov cocktail-killen och mycket annat som vi ser just nu. Så jag tror man kan fundera på om det någonsin har varit staten som liksom styr över hur nya teknologier rullas ut egentligen. Om inte det liksom, mycket av teknikutvecklingen ändå har skett på bolag och sådär. Att det kanske inte är så nytt egentligen. Men jag vet inte. Alltså det är klart vissa saker som typ kärnkraft eller sådana saker, där har det behövts väldigt mycket regleringar för att man ska få hålla på. Men om man går tillbaka till att typ elektriciteten rullades ut i samhället så misstänker jag att det inte var staten som liksom höll i taktpinnen. Det här är ju en påtår på avsnittet med Sylvia Schwag-Serger som är vd på Ingenjörsvetenskapsakademin, IVA. Så fantastiskt avsnitt tycker jag. Vad tog du med dig därifrån?
Alltså mycket. Jag tycker det var jättespännande att höra om hennes geopolitiska resonemang och också liksom utmaningen i demokratier på ett sätt, att man blir automatiskt lite kortsiktig för att man har ju bara 4 eller 5 år till nästa val. Medan Kina jobbar så långsiktigt med 15-årsplaner och liksom funderar på hur man kan bygga upp det, och de tuggar på liksom åt en riktning under lång tid och hur det kan vara en fördel. Det tyckte jag var... De har ju också någon slags dynamik där med både den här staten pekar riktning men samtidigt en ganska aggressiv kapitalistisk fri marknad där det är en otrolig konkurrens mellan olika kinesiska bolag och därför är det en väldigt stor inhemsk marknad att adressera. Vad tyckte du? Vad tar du med dig från det samtalet? Nej, men jag tycker hon säger så himla mycket klokt. Alltså, verkligen en superstjärna. Jag tycker IVA är fantastiskt också som arena för oss på Savantec också. Att det är ju ett sammanhang där kunskap verkligen värderas väldigt högt. Så att det är jättekul att vara på deras event och otroligt bra ställe. Och jag tycker alla svenska bolag borde använda sig av IVA mer liksom, och engagera sig. För det är ett jättebra tillfälle att träffa kloka människor. Det var också spännande tycker jag att höra hennes resonemang kring just utbildningssektorn och hur man ska... Hur kan man anpassa programmen idag att vara relevanta i en väldigt snabbrörlig värld? Liksom. Också hur långa tidsfrister det är. Och hon pratade också om att en fördel med USA, man kan tycka vad man vill om det amerikanska utbildningssystemet, men en grej är att det är väldigt konkurrensutsatt. Så därför kanske man justerar i programmen oftare än vad man till exempel gör i Sverige. Ja. Jag tycker det var ett spännande avsnitt. Jag tycker vi har ju täckt en del av de grejerna i det här samtalet också. I och med att vi har pratat om Japan, vi har pratat om USA och så vidare. Hur adresserar vi de här demokratiska utmaningarna, men också hur man måste kombinera på något sätt både en insikt i att det här är ödesfrågor, vi ligger efter, vi behöver öka, vi behöver göra saker. Måste kombineras med någon slags optimistisk och hoppfull inställning till framtiden om att det här är en otrolig möjlighet. Det är nu vi ska ta chansen. Och fysisk AI till exempel, den platsen är inte tagen än, utan Europa har verkligen en chans och sådär. Så jag tycker jag har med mig mycket energi också från det samtalet. Ja, verkligen. Och både du och jag och Savantec kommer synas mycket den här veckan. Jag är ju till exempel på Women in Tech och pratar AI-näsor och fysisk AI. Vår kollega Louise är också där och pratar på stora scenen. Hon ska prata efter jämställdhetsministern. Eller? Ja, hon pratar efter jämställdhetsministern. Så verkligen jättehäftigt att få tala för en publik på 3000 pers. Ja. Och jag vet att du är på Nordic Growth Summit. Ja, precis. Då ska jag också snacka fysisk AI på torsdag. Nej, så vi försöker i alla fall verkligen dra vårt strå till stacken och höja kunskapsnivån om fysisk AI och Europas roll i att kunna liksom äga den halvan av spelplanen. Det är bara att vi kämpar på, för jag tror verkligen att vi kan lyckas. Vi har alla förutsättningar här i Sverige. Alltså vi snackade ju platåskor här i början i Japan, men du har också en skonyhet, eller hur? Ja, exakt. Jag vet inte om du kommer ihåg, typ 2019 så skulle alla techbrosen gå runt i någon slags ullgympadojor som hette Allbirds. De är väldigt sköna tycker jag. Ja. Det bolaget var liksom jättehett då, värderas till $4 miljarder på högsta notering. Och förra månaden så såldes liksom alla immateriella rättigheter till det varumärket till liksom ett modeföretag för $39 miljoner. Så det är ju inte liksom lika hett som det har en gång varit. De kanske borde sålt det tidigare helt enkelt. Ja, det borde de definitivt ha gjort. Men det kändes ändå som att ägarna ändå ville ha en liten spike till på sitt aktieinnehav. Så det de gjorde var att en månad efteråt så annonserade de att nu blir vi New Bird AI. Och det de gör nu då är att de ska helt enkelt bara köpa GPUer och sälja datakraft. Så det är liksom en pivot är liksom inte rätt ord, utan det är liksom total transformation av bolaget från skor till att sälja GPU-timmar.
Ja, nej, så de har ju liksom ingen unik hårdvara, de har ingen modell, de har ingen unik mjukvara, de har inga kunder, de har liksom inga erfarenheter av datacenterdrift. Alltså, de har ju egentligen ingenting. De kanske har ett starkt brand då, hos de som köper GPUer. Ja, men jag undrar om det här var bara ett klassiskt så här, pump and dump. Ja. För att vips när de annonserar det här så går aktien upp 600% och jag undrar om många av de ägarna bara släppte sina aktier då och kände så här, nu har vi fått ut det vi ville. Jag vet inte. Jag känner mig väldigt skeptisk mot den här typen av liksom, affärsverksamhet. Att gå från skobolag till att bli något AI-bolag. Nej, det känns tack. väldigt mycket bubbla i alla fall. Ja, 100%. Ja, men härligt. Vi rundar väl där. Avslutar med den här bubblan. Ja, stort tack. Och om du som lyssnat har gillat det här, gå in och följ oss. Ge oss stjärnor. Det betyder hur mycket som helst för oss. Det gör att vi helt enkelt kan lägga mera tid på de här manuserna varje vecka och ger ännu bättre avsnitt. Stort tack för att du har lyssnat idag. Stort tack.